Nej, men det är ju, vi åker ju nästa vecka. Eller vad säger du? Fan, har du tagit av dig tröjan? Ja. Vilka jävla armar du har! Ja, tack så mycket. Det är... Va? Det där... Vilka jävla armar du har! Ja, men jag har rätt stora faktiskt. Vad fan mäter de? Vi pratar halvmeter minst runt om och det var fan! Ja, ja, det... Det var jävlar! Vi kör resten. Nej, det var fan. Och det var fan! Va? Det var jävlar! Fan vad du skriker! Skit i vad fan! Mina armar, de är inte så jävla stora! Du har sett större förr för fan! Känner mig liten. Ja, det gör jag. Jävlar vad stora. Det är ju för fan sjukligt. Det är inte ens snyggt. Det var satan vilka grova armar du har! Va? Nej, fan. Men vad i helvete vad du skriker? Ja. Stora armar? Vad fan? Du har inte sett stora armar så är jag glad för det. Fan! Du säger för fan att du är liten. Vad fan det största helvete jag har sett! Åh, vad du skriker! Sluta! Stora armar? Det vet jag att det inte är. Det är ingen idé att du sitter där och säger något sånt. Vad jävlar! Vilka jävla armjävlar du har! Tchau!